Nästa på talaren här var Sven-Olof Jansson, projektledare Kraftsamling Skog, LRF Skogsägarna, som ska prata om uthålligt skogsbruk och ökad lönsamhet, hoppas jag. Och familjeskogsbruket, vilka vi har kurser för här på Linnéuniversitetet. Ett långsiktigt ansvar är det här att vara skogsägare, eller hur? Välkommen hit. Tack så mycket. Vi får ordning på tekniken här. Ja, hållbart brukande för mig, Sven-Olof Jansson. Och då, som jag skriver här då, att hållbara, alltså tillgodose dagens behov utan att äventyra kommande generationens möjligheter. Så vi hakar på lite här och ja, vi pratar lite stort i världen och hur kan vi utveckla. Så jag ska försöka lyfta ner det här på en mindre plats i Sverige, vad det kan innebära. Men i den här sista punkten, så att vi måste fortsätta att bruka. Annars finns det ingen framtid för kommande generationer. Det är väl lite grann utgångspunkten. Som sagt, och det är säkert väldigt hållbart också att jag är här från Jämtland. Det känns jättespännande att komma ner. Jämte sedan 1442 sa jag här till när vi åkte tåg, och så är det. Jag jobbar som sagt som projektledare på Krafthandling Skog. Kommer tidigare från Norrskog, där jag var distriktschef. Och innan det var jag virkesköpare. Och som ni ser så har jag en ganska kort tid av mitt liv som jag har ägnat åt den här skogliga verksamheten. För nästan under 20 år så var jag officer här vid Jämtlands fältjägarregemente. Men utbildade mig då till inom skogen när man la ner allting i Östersund. Okej. Levande landsbygd. Det här är utgångspunkten. Det här är en bygd som under, sen man började att industrialisera längs Norrlandskusten, så är det här den här typiska bygden då som det togs ut virke och fraktades ner i flottningsleder ner till Norrlandskusten. Och det, som ni ser så ligger det ju i närheten av fjällkanten här. Det är 10 mil från en större ort, då, alltså Östersund i det fallet. Så att det är en typisk skogs- och glesbygd kallar man det väl. Inget speciellt konstigt. Men det finns ju många här också motsvarande. Kanske inte så att man har fjällutsikt från köksfönstret. Jag tänkte läsa här en sak som är skrivet av LRF också då. Livskraftiga företag inom de gröna näringarna är en förutsättning för att bevara och utveckla attraktiva miljöer. Lantbruksföretagen fungerar till viss del som landsbygdens lokomotivföretag, som drar landsbygden framåt genom att ge förutsättningar för arbetstillfällen, permanent boende, öppet landskap och social service. Det är viktiga tillgångar som lockar till boende, besök och inflyttning till landsbygden, som ger förutsättningar för arbete och social gemenskap. De konkurrenskraftiga jord- och skogsbruken har även stora förutsättningar att driva andra verksamheter som har gården som bas, såsom exempelvis entreprenad- och turismverksamhet. Här ska vi hålla oss en liten stund. Som sagt, vad är det då som är viktigt på landsbygden? Ja, precis som pratas innan då, så är det naturligtvis jordbruket. Här ser man ju ofta kombinationer med att ha jord och ha ett skogsbruk. Ett skogsbruk som kan vara till stöd där man kombinerar verksamheter. Och dessutom att kunna ha mat på plats där man bor. Att man kan äta det som växer och det djur som finns i området. Det behöver fraktare från Brasilien. Jakt är ju naturligtvis viktigt. Och det är faktiskt så. Det kanske är så i Småland också. Men det är, alltså, älgjakt och älgköttet, det är en stor del som är viktigt för många familjer som bor i de här områdena. Så det ska man liksom inte bara svepa undan. Sen så kan det vara kul med en trofé ibland också. Och ni kommer att få se lite bilder och så ni ser lite grann vem jag är som person. Sen är det ju så också att jakten har ju
ett annat värde också i att många startar företag där man så att säga säljer jakter, man kanske säljer dagkort eller till och med man säljer upplevelsen med boende, med jakt och med naturupplevelser. En verksamhet som växer. Och här är min hund som jagar tjäder. Småviltsjakt kanske är mer en känsla att få vara ute i naturen och komma väldigt nära naturen när man är ensam med hunden och få uppleva vad liksom naturen har att ge. Men det här är också en, så att säga, en verksamhet där människor kan sälja jaktkort eller jakter, även på småvilt. Bärplockningen. Ja, det är väl fantastiskt att man har sitt bärställe och att man går dit varje år för att liksom och checka av om det är på gång, om det blir ett bärår eller och så får man gå dit och liksom skörda och man känner sig väldigt rik av att få ta vara på de där bären. Alltså förhoppningsvis är det bara jag som känner till det här stället. Vi har ju också en verksamhet som vi kan läsa om i tiden under hösten, att det är liksom en industri också att ta hit arbetskraft och plocka bären på privata eller på annans mark. Och här måste vi kanske, för att kunna utveckla den här verksamheten, hitta regler eller samförstånd mellan markägare och de som driver den här typen av företag. Det var ett fantastiskt 14 år i höst som var. Det blev många sådana där. Ja, skoteråkning. Det kan ju vara en fantastisk fröjd i mitten på april att åka skoter genom det här skogslandskapet, komma upp på fjället och liksom bara njuta. Det är härligt. Och det gör jag ibland. Det här är också en verksamhet som är viktig. Alltså det finns ju många företag som hyr ut snöskotrar. De arrangerar guidade turer där man liksom tar ut människor från stora staden och får komma ut i naturen. De kanske grillar korv eller steker kolbullar och får ut och känna på lite natur. En viktig gren som också då genererar att man behöver tanka skotrarna någonstans. Man behöver reparera skotrarna. Det här är en liten turistort och Klövsjö i södra Jämtland som ligger på den där första bilden, så var det lite grann i fjärran av den. Och det här är ju också, så att säga, man kan väl säga att det här är en gammal skogsby där de som egentligen kanske drog igång det här med liftar och sånt där hade skogen som grund, som ett kapital när man startade det här någon gång på tidigt 60-tal. Sen har det här utvecklats då med skogen som grund, med skidåkning där Stenis kom in i bilden och gjorde det här stort. Sen har byn utvecklats då med gårdscaféer och mejeri. Det är öltillverkning, det är stenugnsbageri. Alltså då har man liksom skapat en året runt verksamhet. Det är inte bara när turisten är där, utan här har man ju då så att säga lyckats skapa någonting så att människor kan bo kvar här och driva den här verksamheten. Och så med skogen som bas. Och här kommer den då. Det här är ju i den här regionen som vi befinner oss nu i södra Jämtland den största liksom basen i de här näringarna. Och jag menar, det är inte bara de som driver andra företag, utan man har skog och man brukar den. Och man brukar den på olika sätt. Vi kommer in lite grann senare på skogsägarna. Och det ger ju sig sin tur också då jobb till entreprenörer som kan ha maskiner, eller man har röjningsfirmor om man är ute och röjer, eller plantsättarfirmor, alltså entreprenadverksamhet på landsbygden. Det här ger ju också möjligheter då för de som är unga idag att se. Jag kanske kan utbilda mig skogligt.
jag kan ha en framtid i den här bygden där jag är uppväxt, där mina föräldrar och farföräldrar har funnits. Men då måste vi bruka skogen. Ska du naturligtvis bygga skogsbilvägar? Den här skogsbilvägen är inte i Jämtland. Den är i Kashmir på ungefär 3000 meter över havet. Men de kan se ut så här ibland. Och då är naturligtvis skogsbilvägar då. Naturligtvis för att kunna bruka skogen och på ett rationellt sätt få ut virket till bra kostnader eller mindre kostnader. Sen kan ju de här vägarna vara att lätta upp för den här turistverksamheten. Man kommer längre ut till bärplockning, till jakten. Man får markerna mer åtkomliga. Ridföretag kan använda skogsbilvägar som bra ridleder. Så att det finns mer utnyttjande av vägarna också. Ja, sen ska ju naturligtvis också, vi behöver ju lite åkare i bygden som kör virket till industrin. Och då skapar det jobb naturligtvis, och man behöver verkstäder och allting runt omkring det. Och de här gamla Bedfordarna, de behövde mycket reparationer. Sen är vi lite tillbaka i det här också då. Det här är en annan del av Jämtland, men det är den turistverksamhet som är med alpin skidåkning. Så har ju det ur ett perspektiv att man kanske jobbar i skogen på sommaren, röjer. Och man har säsongsjobb inom turistnäringen i liftar, eller man kör pistmaskiner eller vad det kan vara. Det kan också vara ett sätt för ungdomarna som kanske inte kommer in i den skogliga biten, så kan de ändå hitta näringar i den här turistverksamheten. Och den får väl säga att den har ju växt väldigt mycket om, vad ska jag säga, 15 år här egentligen. Och så ser man ju också på andra sidan, det här är ju Åresjön då, för det, och att det bedrivs i skogsbruk nära in på turistorterna också. Det finns skogsägare där också. Och sen kan man bara vara ute och njuta på egen hand och åka skidor. Det här var 28 april i våras. Eller bara få vara ute i den här skogen. Elda, koka kaffe, njuta. Det var väl säkert någon jakt med här också. Ja, nästa generation då. Vi pratar om dem. Hur ska man få dem intresserade? Här är min lilla dotter för 10 år sedan, snart 8 år sedan. Man kanske får tvinga ut dem. Jag vet inte om det är så lyckat alla gånger. Men vi har ju en generation som om det finns möjligheter då ska ta över här. Eller kanske locka med dem. Lite skoj att det händer någonting. Det här är nog enda tillfället som hon har varit med ute i skogen som blev större så. Men alltså att försöka få, vad är det som kommer göra att de finns kvar? Är det att det är skoj och trevligt? Ja, det kanske är det. Eller är det att vi visar på vilka möjligheter det finns att bedriva skog och jordbruk och entreprenadverksamhet? Att vi har skapat möjligheter för att göra det. Vi har långsiktiga regler så att man kan satsa på det här. Här är ju skogsägarna av idag, och just de här bor i Stockholm. Sen är ju skogsägarna som är här, jag menar, det är kvinnor, det är män, det är unga, det är gamla, det är alla typer av olika människor. Och det börjar ju för att vi får ett olika sätt av brukande på våra fastigheter. Det vi kanske också jobbar med mot den här kåren som bor någon annanstans, det är att de kan få en förståelse för vad det innebär för bygden, för sin hembygd oftast, att jag brukar min skog fast jag inte bor där. Att det skapar arbetstillfällen så att när jag kommer hem så kan jag åka och tanka, jag kan åka och handla mat på den här affären och så vidare. Och det bygger ju på att alla är med och bidrar till att bruka det som man har att bruka. Den här kåren och hela
Skogssverige behöver ju också utbildning som jag tycker vi jobbar. Utbildning och information. Och just i det projekt som jag leder, som är ett landsbygdsprogram, så är det ju 2013 ut här. Och den vänder sig till alla skogsägare. Och målsättningen är att öka lönsamheten för den enskilde skogsägarföretagaren genom ett utvecklat och uthålligt brukande av skogen. Såväl ekonomiskt, ekologiskt som socialt. Så här är det ju ett helhetstänk. Och här har vi ju målen på utbildningsaktiviteter. Mycket kring rådgivning och att försöka få eller ändrat, vad ska jag säga, tankebanan. Att man kanske inte bara är skogsägare utan man är företagare. Att se på sitt skogsägande som ett företag. Vi har också mål för kvinnor och yngre skogsägare. Och det här är väl en typisk scen som ni känner igen. Det är en skogsdag. Det är maskiner, man pratar gallringsmallar och allt vad det kan vara. Och ja, vilka är det här då? Och det är de här som är de skogliga rådgivarna eller inspektorer som det heter på södra. Och det här är också vanliga människor. Det här, de har ju förutom att de är jägmästare, skogsmästare, de har kört skogsmaskiner eller kommer från virkesmätarföreningen, så bor de i landsbygd. De har egna skogsfastigheter. De är jägare, de plockar bär, de är fiskare. Så att det känns på något sätt så att vi inte behöver vara oroliga för att vi saknar någonting. Utan det är bara, vi har allting. Vi måste bara få långsiktiga spelregler för att bruka vår skog. Så att vi har den här då, jag har tjatat, här är Ica-affären i Rätan och det är bensinmack och det finns ett värdshus. Och det finns en skola fortfarande, det finns alltså underlag för att ha det. Tack vare att man ändå har och fortfarande kan bruka skogen. Och lite företag som vd-företagare och föreningar, och både hembygdsföreningar och jaktföreningar och fiskeföreningar där folk engagerar sig för det som finns i bygden. Förutsättningar. Ja, det här är framtidens bygd. Men då måste vi, som jag har sagt tidigare, ha tydliga. Vi måste ha långsiktiga regler och ramar så att vi verkligen kan ta vara på det vi har att bruka. Så att det blir på det här långsiktiga som vi vill, att nästa generation, att det finns någonting, att vi har en nästa generation som ser framtiden i att bo kvar på landsbygden. Tack så mycket.